plunder, we rifle and loot. Drink up, me hearty, show ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, me hearty, show ho. Time to make them pork chops. Yay! Vi hade måste sova först. Kom, jag får sova. Och jag svör det. Sist. Ställ av mig. Jag ska staka mig. Men sova. Man får göra huset 2 blättre så att det anpassar. Nu är det så lurig. Yep. Sneaky bad. Jag har också en kol. Vanligt kol inte. Och pilfen tar sig. Det är så starka vlogs! Då. Jag får göra huset blättre. Yes. Och jag gav till dig. Nej, du skulle vara inne. Så bara, sit down. Börja Esbern. Det är som att det remake. Gå Jag kastar upp. Jag kan inte. Är det en öx? Jag prov för en öx. Ja, jag går inte en öx. Jag har en glas. Jag går glas och gör så. En Esbern, att jag skulle väck. Okej. Aj! Kom ett lilla slående. Träpar någonting. Eller lagar det ur och gör. Ja, det är Grippers! Okej. Arn loggar en av. Är han väck? Arn loggar en av. Så ska ni få Creeper väck härifrån. Hej Creeper! Kom logga en av. Ja, han är väck nu och det har gått tjena. Och då så är det en annan att han vill tjena. Hej Creeper! Tjena en annan film. Jag tar in det resten. Ja, den stäcker. Eller jag lärde. Jag kanske ska... Jag lärde åtta stäcker. Han stäcker. Ja, nej. Jag stäcker här. Jag drabbade. Kom igen. Kom igen. Det är det bästa stället. Jag känner jag vill. Slå jag bara här. Hej då! Hej! Kom igen! Ja, det är gott hon till Björn. Hej! Kolla! Jag får mitt TNT! Manglar 2. Ja, jag menar 1. Manglar 1 och 3. 1 gunpowder! Simon! Simon, är gud! Simon! Lasta! Han har fyra! Ja, vad heter det där? Jag tror inte vad det jag vill gå på vipp nu. Hopp! Ja, plank. Ja, nej, då har jag bara också i halsen nu, så. Men efter lite självande mig. Jag har någon fattar så. Even though we go about it. Wait, dude. Nick 2 with it. Så. Ja, det är så hundtryckat släppen. Oh my god. Jag kan hundtryckat släppen. Skall att det faktiskt vara sådär. Bärs hundtryckat klarar oh my god. Kom in nu. Kom in. Nej. Jag vill skopa en sån. Han värnas. Jag vet inte vad han är också. Kom in. Ja, det är säkert. Ja, det är inte mycket ont du. Oj, nu är det. Så, kvick känns det mal. Så helt jag har blivit en dumb shit hour.
Kom igen, Joorney. Joorney! Åh! Ah! Nu får jag henne in just resten av livet då! Nej. We'll see. Evil laugh. Rattar vi här och vi går snyggt. Exakt vid här nu. Am I right? Ja, fullt Oh my in. god. Jag har nästan fullt in. Du kan köpa en jättetyp svart. Oh my god. Var ständer huset Jakob? Att jag vill att just huset Jakob noll störst. Så ta huset Jakob ner och göra dem till skip. Transformers! Shipling. Flygas där. Det är rocka. Vi kör. Ja, Gå hem efter. vad ska vi ska bygga skipet då? In the middle of the street. Vi ska bygga det jag vatten och ner i det. Som planchen för ner i. Och så att det så ska vi lägga mest till att det faktiskt är en väg ut här vi är för. Ja. Åh nej. Får vänta skip något då. Förutom faktiskt. Här. Shit. Nå, man kan helst föra ut hända vägen, eller kan man? Eller kan man? Hivst ut, görs för Eller ut. kan man? Jag vet inte hur jag ska bygga ett rätt längre. Här mot här va? Vi ska ju transforma på hus. Lösen bara. Och bara nudge. Taffel. Taffels. Okej, kan det ben, pojlar, till min flintlockpistol. Oh, saplings. Jag ska efter unacceptable. Unacceptably. Belly. Jag flyter Murder? Oh shit, inte, jag kan nu, så är jag säkert just nu. Oh ja, jag ska lägga stödjacken inne. Jag ska lyckas ha just nu. Right ho. Wow. Wow, we can try malt. Oh my god. Why? Är jag nog strax... nej, just det, next time. Men är Halston? Nu kan du... shit. That's till. Men nu står det... Nu står det kistan fyra. Jag kan ju horna väck. Jag ska nog väcka Luka. Han ska konkurrera stan allt. Bloop. Bara sätta han i mitten här som kistan ner och ifrån. Jag flyter mannen Jakob. Vi går ut det av väck. Hello. Navigatören Jakob. Hatten är så intressant. Här är en armor. Jag var en armor, ja. Jag ger en annan. Eller, här är din armor, så där. Yay, you're the glamour. Woohoo! Esbern. Explosion. Explosion! Vi går ner. You know what to do. Explosion! Explosion! Wednesday? You mean Explosion Wednesday? Right! Nej. Esbern, man kan trodde jag skickar för att...
jag tror jag. How very convenient. Hur är det kvilla Good med? sire. Connection lost. No! Oj. Jag fick upp. Tvätt åt lammen. How dare you? Boop, boop, boop. Jag kör då 8 år så imorgon. Kan det? Jag ser bara fläddade hål så imorgon. What the hell? Ah? Oh, damn it! Det disconnected alltid. Objection! Nu går så jätt. Update till Forces Beta. Åh nej. Melange patch notes. Jag undrar varför du inte fasta så här upp nu. Åh nej. Go to sleep, Spider-Man, there's no monsters in the house. You can only sleep at Minecraft, night? welcome. You're doomed. Welcome. Hvis man kan spela multiplayer demo så måste vi för att göra teamwork. Och inte då där och täpa till att töra där. Turn off events. Nu lät jag mig sova. Han så breakat med en så creepy bastard. Ja, nu. Nu ganska göra något. Bum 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 bum. Do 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 do. Tycker Esbern? Tycker. I will not. If I Okay. If I come in, we're nice to investigate the tester. Ja, men Lite. då står jag för att joina, ja men. Investigator. Hold on a minute. Hold on. Vad ska jag... Jag såg vi nöja sig till det. Jag får dela. Vet ska det äta soldier träning? Nej. Hos man konkur. Nej. Wow. Oh my god. Först kom det vid climax så man förklarar man. Cosa cancha, pula du rikisha. Det rikker ikke. Jeg får prøve å vite hvordan det er at Det får du gjøre. Beta, og så kommer jeg til å prøve. Okej. Och men för er den just enjoy the surprise. Surprise! Nej. Hej Esbern, got your surprise son. Jag får sån roll. Vad gör jag? Vad går jag? Jag är från tid. Det är från. Mademoiselle. Madame.